Hold on a sec. Got moves to show you. I was about to fly. Jag tror jag blev bättre när jag höjde min sens. Nej, jag fick en 360 på dig. Men vad sluta skjuta. Jag trodde också att det var bra de som... Vi kör bara upp till 30 så kan vi dra så. Vart? Till online. Alltså jag orkar typ inte ge honom något längre. Aj då. Kör vi den som drar. Oh, jävla snabbt jag switchar då. Stöd mig inte nu då. Kolla här. Kom hit bara. Kolla på det här. Vart är du? Jävlar. Nu kör vi. Vad är det för trofé jag har då? Hej! Åh, det är jävla äckel. Jag visste inte att det låg den. Ah, fuck! Nu vi kör lite av det här nu. Jag orkar inte gå in och... Jävla fläcke. Åh. Förlåt, det är... You're almost in the lead. Try harder. Skjuta ner min UV under, utan att jag dödar dig. Jag vill inte slippa va? Jo då. Hoppa av mappen, då så inte jag någon kill för. Den flyger iväg. Vad betyder det? Att den gömmer sig för. Ja, nu ser jag inte längre, det är kört. Men vad är det för trofé jag har då? Men det är jävla äckligt. Byt till sina textil.
Only reason to use striker ever, alltså. Vart fan tog du vägen då? Jag vet honestly inte hur jag skulle ha gjort det där bättre. Nej, det är sant. Jag vet inte vad... Lägg upp din version av det där så kör vi såhär, kan man säga progression. Hur mycket du... Hur mycket... Vad score. Vad det blir såhär, så kan du se hur det progressar under tiden. Om jag blir bättre eller du blir. Jag vet inte vad fan jag gör. Jag vet inte ens vad fan jag ska göra liksom. För då blir det bättre. Alltså, börja med din sens. Oj, för det var inte mer nu. Börja med din sens och dra ner den så du får bättre aim på avstånd. Så vänner du dig mycket med det. Sen så, men... efter det så... Du höjer den lite. Ah. Du höjer den successivt så jag går uppåt. Så. Steg för steg. Hur långt ska jag sänka den då? 5 lagom. Men just nu kör jag 6. Dra ner till 5 då. Ska du byta det? Du ska fucking byta det. Stick and move. Vad är stick and move? Du hoppar med din R3-kraft. Du kan kolla runt samtidigt som du hoppar. Asbra. Va? Vad gör du? Jag fattar inte vad jag ska göra. Byt dina stick layout. Du hoppar med R. Hoppa med en nylig. Ha? Det är vet man. Oj, förlåt, det är... alltså keyb... alltså vad fan heter det? Keybindings. Button layout. Options, vart är vi där? Det är button layout. Vi gör det. Vilken är det jag ska ta med? Då byter du till stick and move. Byter default button setup. Det var ju nice ändå. Måste vänja mig först. Jag dödade den. Får jag det? Nej då. Tycker du 360 kilo nu då? Äckel. Spara den här videon och lägg upp den. Så tar du progression, eller first bomb i one. Så tar du, så kan vi lägga upp progression videos. Nej då, det är fine. Men snälla jag ber dig, ingen kommer att kolla på. Det är bara roligt att se, kunna se liksom. Alltså, båda kommer bli bättre, du kommer märka det, att du kommer bli bättre snabbare än vad jag kommer bli på. För i början sen när man typ börjar speed stick and move. Så jag lägger upp videon och gör samma. Ber dig. Please. Jag måste ha något att kolla på när jag ska sova.